Där, stolt man är. Och det som är roligt här också då, man får ju alltid ett formulär man ska fylla i, berätta lite om det själv. Om jag bara fick ha en bil resten av livet, vad skulle det vara för bil? Och ofta ska ju folk vara smarta och tänka en snabb bil som är praktisk, och säger de typ Audi RS6 eller någonting. Men jag har valt Mini Comtesse. Hade jag fått välja en bil, då hade jag bara haft den. Hallå, hallå! Tjena! Läget? Jo, det är bra. Det är ju inte regn för en gångs skull. Jaha, nej. Första dagen på 2 veckor kanske. Ja. Något sånt. Visst är det härligt? Det är fint. Det är nästan sommar ute nu. Ja, precis. 8 grader och härligt. Jag hade 12 i morse. Mm. Det är ju fint. Får slå på värmen hemma. Men det får man ta. Ja du Thomas, första gången vi sågs var ju på Götaström. Ja. Då vann du Motornörd Award med din fina Amazon och det är ju därför jag är här. Men du var ju också med i backtävlingen i Torsby förra veckan. Ja. För det var jag som lurade med dig till Värmland. För då åkte du på Slangbällan. Den finns ju också här i lokalen som vi också ska titta på och mycket annat. Men idag är det fokus på Amazonen. Och sen får vi se hur långt vi hinner. Och sen YouTuber du också. Ja, precis. Jag och en kompis, Emil, vi har en YouTube-kanal. Så att gå in och kolla på den. Boråsarna heter vi. Där kan man se bland annat Amazonen, när vi börjar med den. Och ja, när vi flamsar runt och gör lite allt möjligt roligt. Köper och säljer bilar och grejer lite och sånt där. Så gå in och kolla på det. Jäklar vad Amazoner du har där. Ja, det har blivit så. Och jag har ännu fler på ett annat ställe. Jag är ofta sån, om jag vill ha någonting, jag söker en sån här modell eller något sånt, egentligen med vad som helst, hade varit coolt. Då blir det att jag söker mycket på det, sen köper jag inte en, då köper jag 10. Det tar det. Alltså jag är som med allting, varför vet jag inte, men ja. Tillfälligheter och ibland kan man inte låta bli och ja. Många känner säkert igen sig och många kanske inte gör det, men ja. Så är det i alla fall. Här har vi en 69, en fåägarsbil som inte har gått så långt. Den var ganska bra i ordning, alltså en brukslack och sådär, men jag tänkte att jag gör en snabb lack, slipar ner den, lackar den för det förtjänar den, för den var så pass fin över allt annat. Och sen när jag slipade så kom jag hit, så såg jag att det var något grönt som kom fram, glasfiberspackel. Så de har spacklat hela här sidorna och sånt, så det var lite mer jobb än att bara en snabb lack. Den sidan har jag bytt, andra sidan har jag kvar och sen ska jag byta skärmkanten här som ni ser, de är lite kexiga. Så här såg det ut då på andra sidan, fast det var lite värre. Det är lite hål här och här under lite tunt. Visst, det går att lappa och laga det här om man vill. Men det finns så fina eftermarknadsdelar nu, eller nyproducerat, som är så bra kvalitet och så pass enkla att byta, så att de kostar inte jättemycket heller. Det blir snyggare och mer seriöst att köpa riktiga grejer. Så här har vi då sandplåten där och så har vi nedre sidan bakom där då. Samma som jag bytt på andra sidan. För ofta är det ju så här, ser man ett litet hål och man ska försöka kapa upp och få fäste i det, då slutar det ju med att det är 500% gånger större hålet. Och då blir det ändå i slutändan enklare att bara köpa plåt direkt och byta, om det finns. Det är inte alltid det finns. Så att den får vi ta vid ett senare tillfälle, så då får vi göra så här igen. Så jag slipper se den. Vad är det här för någonting då? Det här är också en sport, en 68, en USA-bil från början. Och den här bilen var en kille uppe i Stockholm som köpte och körde lite med. Plockade ner den, lackade om den, gjorde ordning framvagnen, bakvagnen, gjorde ordning motorn. Ja, lite sånt. Och sen blev den stående, så motivationen tog vi slut då förmodligen. Och det jag har gjort då med den hittills är att jag har monterat brädan och jag har monterat i elsystemet. Nästa steg är väl då att få den att gå helt 100, så lyfta bromsar och snygga till de sakerna som jag tycker han har missat och sådana små saker. Så det blir nog en fin bil när den är klar. Här har vi ju Donato-bilen som jag fick ta lite delar av då till den röda. Ja, som ni ser så är den ju det kräver ju en helg eller 2 i garaget innan den går att besikta igen. Men det roliga med den här, den har ju varit gul från början och den automat. Vilket jag aldrig har sett innan. Jag har sett automat på 2-dörrars, men aldrig på kombi, och inte en gul framförallt. Och det är gul från fabrik, för jag kollade på den chassibrickan och då står det gul, eller så här numret. Så om någon vet vad det har varit innan, så skriv gärna. Det kan vara kul att veta. Ja, det som är roligast med den här bilen är att
förmodligen så kommer jag använda den här till mitt nästa projekt nästa år. Vi får se om jag ska ta mig an det här eller inte. För det här är ganska mycket mer jobb än den röda då. Jag ser en Amazon med lite mer jobb faktiskt. Ja, den där ja. Den är en sån där Amazon California Edition, eller vad heter de? Det roliga är, det är ju en skrotbil som vi har tagit delar av bara. Så skulle jag flytta den med min lilla hjullastare jag hade för 2 år sedan nu. Men det gick inte så bra för den vek sig i mitten. Så den får stå kvar där. Jag vet inte hur jag ska få loss den härifrån. Jag får ta en stor truck eller någonting. Så varför Amazon då? Jag vet inte. Jag tycker de är häftiga. Jag har alltid gillat gamla bilar och sådär. Sen köpte jag av en händelse en Amazon då för 5 år sedan. Och efter det så var jag fast lite grann. Just för att de är roliga. De är enkla att skruva med. Det finns delar överallt. Och framförallt så tycker ju folk det är kul när man åker och tankar, säger vi. Så jag kommer alltid fram någon gubbe och pratar och delar med historier och sådär. Så att det är väl en av anledningarna till att jag gillar Amazon. Men då ska vi börja med den här fantastiska Amazonen då. Ja, det är en Amazon kombi ifrån 1966. En sport faktiskt, men det spelar ingen roll egentligen nu för det är inget som är kvar från originalet då. Jag har plockat ner den i molekyler, renoverat den och tillfört lite detaljer som jag tycker att den ska ha och även tagit bort detaljer som jag inte gillar på den då, på originalbilen. Och när började du med den här? Den började jag med i oktober förra året. Gjorde jag. Det är nästan lite oförskämt. Ja, jag vet inte. Jag har en väldigt förstående flickvän om man säger så. Jag kan ju inte göra många sådana här bilar innan hon blir jättesur. Men den här gick bra i alla fall. Jag har lagt ner ungefär 1000 timmar på bilen. Från att jag plockar ner den och så skrapar underredsmassa till att den är klar nu då. Och då har jag gjort allting själv. Jag har lackat den och allting själv. Det enda jag har fått lite hjälp med då, det är ju från min kollega Mattias då. Han har ju polerat och putsat på allting som är blankt om man säger. Och det tar ju tid med såklart, men det har inte blivit så jättemånga timmar som många tror. Jag köpte den här bilen av en kompis som har haft den i 10 år, han har ägt den bilen. Och han har pendlat med den mellan Borås och Göteborg. I och med att jag håller på med gamla bilar, köper och säljer och i råning, så har jag ju några Amazoner per år. Och för varje Amazon jag köper och säljer så ser jag någon grej som jag stör mig på. Från fabrik då, för bilarna var ju inte perfekta när de byggdes då. De skulle bara ut och de skulle rulla liksom. Så att man kan väl säga att jag har tagit alla de idéerna och bakat ner den här bilen så gott som jag kan då. Jag har ju tajtat till alla dörrspringor. Det la jag ganska mycket tid på för att den här B-stolpen brukar vara ganska långt in och så brukar de sticka ut ganska mycket här. Och så är det på alla 4-dörrars Amazoner. Så står man bak här och kollar så ser det ut som att dörrarna är lite öppna. Och det gillar ju inte jag. Så att jag har flyttat ut den lite grann för att få det så jämnt som möjligt här. Likadant hundbenet har jag kapat upp och flyttat ut nästan 1 centimeter. Så det ska bli liksom, det ska se ut som en hel linje eller man säger. Och den här är faktiskt 1 centimeter kortare än en vanlig Amazon kombi. Just för att framskärmarna är bakflyttade 1 centimeter. Så mycket gick det liksom att ta på springorna. Färgen är en vanlig körsbärsröd kod 46 som fanns som tillval på Amazonen då. Du kunde välja. Och den är lite ljusare än vad de brukar vara. Och det är för att jag har en vanlig tinnerbas och så klarlack på. När man köpte den här från fabrik i rött så var det ju bara en single stage, liksom det är bas och härdar i utan klarlack. Och då blir de lite mörkare, lite mer åt vinrött hållet eller sådär. Så att det är faktiskt jättemånga som har frågat vad är det för färg och tycker den är jättesnygg och sådär. Men det är vanlig körsbärsröd Volvo. Du kunde inte köpa kombin i rött. Men det fanns några typ brandbilar som gick i brandförsvaret som var röda. 10-tal stycken som gick att få i den färgen då. Annars fanns den inte rött. Vilket är tråkigt för att jag tycker ju att det är den finaste färgen på Amazon då. När jag ändå hade den i karossvaggan och rostlag och allting då, så vill man göra det lite så snyggt man kan då. Det ska se som originalskarvar och sådär. Och det tycker jag är lite tråkigt att man ska, när man är färdig och lagt sånt jättejobb under, att man ska lägga svart body på. Så jag har faktiskt lackat den under också. Och då hittade jag, det är som typ body fast det är 2-komponents. Så det är som en tjock färg med rätt färgkod. Så kan man spraya på då, så är det som en tjock body. Och sen ovanpå det vanlig bilfärg då. Så säger vi så om jag kör och jag får ett stenskott under. Då kommer det inte fram
någon ful svart eller body eller någon epoxifärg, utan nu kommer den röda underredsmassan fram. Sen har jag lackat fram- och bakvagn och lösa delar allt i grått då, eller lite annan färg istället för tråkigt svart som det är. För att det ska se lite trevligare ut. Rutorna är ju nytillverkade. De är helt plana med, så det är ju vanliga sådana laminerade glas som en glasmästare har gjort. Kollar man på bilen så här, det är krom på framrutan eller en list, aluminiumlist på bakrutan. Men så är det en tjock gummilist här bak, original. Och det vill inte jag ha riktigt. Så att då tänkte jag, hur kan man göra det på något snyggt sätt? Och forskade och kollade om det fanns något annat man kan ha och sådär. Men jag fick ingen bra lösning på det. Så att jag var faktiskt på Byggmax och köpte sån här U-profil. Man kan hämta och visa. Ja, jag vet inte vad de är till för egentligen, men de har ju alltid en hylla där med massa olika sådana här profiler. Så då kopplar jag ur lite grann här och så har jag min krymp och streck då, så har jag böjt den så att den ska få rätt form och så har jag slipat den och polerat den. Om man har polerat och slipat aluminium innan så fattar man att det är ganska många steg innan det ska bli bra. Nu är inte detta helt 100, men det är ganska bra ändå. Så står man i polermaskinen och kör liksom. Och är man inte uppmärksam då så kan den slinta. Så det här är en bit som jag gjorde, som jag slant, så den blir lite böjd där och ja, det blir 3 timmar bortkastat. Så den var bara att göra om. När vi ändå står på den här sidan så är det ju också så här, om man är van eller kan Amazon-kombis framförallt, så ser man att det fattas någonting här. Och det är tanklocket. Och det hade jag byggt i baklampan från början. Då tog jag en tanköppnare från en Mustang, tror jag det var. För den var i plåt och så satte jag dit gjorde en potta, så satte jag dit den och det blev ganska bra. Och så tog jag även ett huvlås från en 142. Fick till det ganska bra, så hade jag en liten solenoid där bak och så en knapp fram. Så den öppnades ganska bra faktiskt. Men när jag väl var klar med hela lampan här, så blev den som en ganska stor klump och så här, så det blev inte så snyggt ändå. Så jag skrotade den idén och tänkte att man måste kunna göra på något enklare sätt. Så la jag den faktiskt här bak i reflexen. Jätteenkelt men smidigt, tycker jag i alla fall. Baklamporna är ju också från en B16. För jag vill inte ha det här på en original Amazon, så är det ju 2 sträckor, så är det ju blinkers, broms och så backar, så här. Jag tycker det är inte så snyggt. Så då köpte jag såna här istället. Och sen köpte jag LED-slingor från en välsorterad hemsida som heter Wish. Jag kan börja med parkeringsljus. Så att det är LED-bromsljus och LED-blinker som är svepande och bromsljus i mitten. Ja, jag vill ju ha lite, som sagt, lite modern touch på det utan att ändra för mycket återigen. Jag tror jag har 4 uppsättningar extra med sådana LED-slingor ifall de skulle paja. För att det finns ju en tendens att de gör det, för att de är från Kina. Den är också från en tidig Amazon. Och den köpte jag färdigkromad ifrån en gubbe i Tyskland som la ut på Facebook att den hade nykromade. Och det är gjutzink det här, så det är inte jättelätt att kroma. Jättebra, tänkte jag, gött, då kan jag släppa det och ha en sån färdig. Då skulle jag montera ihop bilen. Och jag tänkte ju inte på att bakluckan på en kombi är ju nästan rak, medan på en 2 eller 4 är den ju väldigt som en banan så. Så att när jag monterade den här så var det nästan 2 cm mellanrum i mitten och så gick den ihop här. De som har kapat i något som är nykromat fattar ju att det är inte jättelätt, för det kan lätt bli gult och sådär. Så att det var lite nervöst, men det gick bra ändå till slut. Det första man ser är ju att grillhalvorna är ju från en B16-bil i rostfritt då. Först och främst har jag vänt på dem så att höger är på vänster och vänster är på höger, alltså sådär. För jag vill ha den här breda kanten utåt. Sen har jag klyvt dem och förlängt dem 3 cm för att ska fylla ut lite mera. För att B18-fronten har ju mycket större hål än vad B16 har. Och min tanke var ju bara att hitta en B16-front från början. Men det var ju mycket lättare sagt än gjort. Jag tror det kom ut någon front på Facebook. Någon rostig jävla B16-front. Ja, men den blev bra, tänkte jag. Så skrev jag till han. Jag köper det front och vill ha för den. Ja, jag har bud på 15 000. Jaha, nej. Det gör jag det själv istället. Och då kan jag lika gärna förlänga och göra lite så här. Så jag tycker det passar ganska bra. Sen har vi ju strålkastarna. Det är samma sak där. Jag vill ju ha lite nyare men inte för nya rättare sagt. För många har ju LED-lampor och så har de såna här angel eyes och prickar och grejer.
Jag ville ha så klassiskt lite 80-talsstuk sådär. Så hittade jag en firma i Australien som gjorde sån här på beställning. Då kunde du välja vad du vill ha för lins och bakgrundsfärg och lite sånt där. Så jag valde ju det enklaste de hade. Och det var ju svart bakgrund och så enkel lins då. Så är det ju hel och halvljus i den då. Lykthärjarna i alla fall är ju från en P1800. I och med att strålkastarna har de är så pass konkava eller vad man ska säga. Så sticker de ut så mycket. Det ser lite dumt ut om du skulle ha original Amazon lykthärjare. För de är ju lite smalare än vad de här är. Kofångare är original stötfångare som är omkromat då. För de man kan köpa nya nu är i rostfritt. Och de har lite sämre passform oftast. Så då hade jag original då, som jag kromade om. Som jag tycker passar bra. Sen har vi ju blinkersen är ju också från B16. Fast de är lite mindre och smalare än original. Så jag har sänkt dem lite grann för att de ska följa liksom linjen med grillen. I och med att grillen är lite för stora då som sagt. Så sitter det duettbackspeglar på. Jag tycker det passar ganska bra. Man ser ju absolut ingenting i dem men de är snygga i alla fall. Huvudlåset har jag gjort om. Annars är det ju en vajer inne i det, men i och med att jag har dolt alla kablar så jag satt en liten grej här för att få upp huven. Som vi ser så har jag ju dolt kablarna. Jag vill ju att innerskärmarna skulle synas liksom nakna utan att det ska vara något i vägen. Annars är det ju kablar och relän och bromsservo och massa grejer som ligger här. Så allting har jag försökt dölja och göra så snyggt som möjligt då. Motorn är ju en trimmad B20 med steg 3-topp, ståldrev, borrad och massa grejer. Jag har inte gjort den själv motorn så jag kan inte exakt allt som är med den. Men det enda jag vet är att det är en Rally 3-typad motor. Så det är ju R-kam och grejer. Så den är ganska rumpig på tomgång. Man får gasa lite grann innan man kommer iväg. Och så. Men den ska lämna mellan 170 och 180 hästar. Så att den går ju bra och så. Men det är ju, jag vill ju åt ljudet i och med att det är dubbla vebrar, rostersystem. Så det är ju egentligen ljudet man vill åt mer än prestandan då. Lådan är en M41, Volvo M41, alltså fyrväxlad med overdrive. Som är renoverad. Och det är rätt skönt med overdrive för att original så är det bara en fyrväxlad låda i de här, och kombi fanns aldrig med overdrive. Det är rätt tråkigt att sitta och köra 90, den varvar ganska mycket då. Och speciellt om du har en lite vassare motor så dricker den ganska mycket soppa. Så då är det skönt att ha en extra växel och bara stoppa i då. Så blir det lite mer behagligt att åka i 90-100. Det är lite kul med färgen just för att det är ju en kromfärg. Så det är ju egentligen en silverbas som man lägger över en blanksvart färg då, så får det lite kromeffekt. Och när jag la ut bilder på det här innan den var klar då, så ser det ju verkligen ut som riktigt krom just på korten. Så det var jättemånga gubbar som trodde jag var helt sjuk i huvudet och har kromat en motor och allt på. Det var jättekul. Det var till och med någon som delade till någon amerikansk sida som har jättemycket följare. Och det var gubbarna började tjata, det var jättekul. Men sen skrev jag bara att ni kan ta det lugnt, det är bara färg liksom. Jag är inte så dum. För jag har hållit allting, för det var också jättemånga som trodde att det där håller inte, det kommer bli gult och brunt och alla möjliga färger. Men nu har jag kört kanske 200 mil och det är fortfarande samma färg så att det funkar. Sen har jag ju aluminiumkyl, bromsservot har hamnat här nere, den sitter ju här original. Jag ville ha bromsservo men jag ville gömma det så mycket som möjligt så det fick plats här. Och i och med att det är R-kam då så den går lite ryckigt eller ojämnt på tomgång så är det svårt att ta vakuum ifrån där. För annars kan man ju ta vakuum ifrån insuget till bromsservon. Men då har jag monterat en vakuumpump som sitter här under. Som en elektrisk då som går liksom med tändningen på. Sen är det ju elfläkt och grejer och det blir ju ganska mycket i och med att jag har bromsservon här, jag har vakuumpumpen här och så har jag en elfläkt så det blir ganska mycket grejer här under. Så då gjorde jag de här kåporna för att dölja det lite grann. För står man här så tar det över tycker jag att man ser allting syns. Så då fick jag göra de här. Det är likadant med de här plåtarna fram här. De här plåtarna. Här är ju bara ett hålrum bakom egentligen. Jättekonstigt. Det ser ut som att det fattas något där men det är alltså så original. Så då tänkte jag att nu gör jag lite snygga plåtar och lägger här för att det ska se lite arbetat ut och vad man säger. I och med att jag har luftfjädring på bilen hamnar batteriet där bak. Då hade jag ett utrymme här som var tomt. Och då tänkte jag, ska jag ha det till bromsservot? Eller tänkte jag att nej, det blir inte så snyggt. Det funkar men det blir inte snyggt att ha att man ser den där. Då hade jag en gammal spolarbehållare liggandes som jag köpte på Tradera för 5-6 år sedan. Det är till någon gammal bil men jag vet inte vad för gammal bil. Men den passar jättebra här. Så jag tillverkade en ny
batterilåda, fast nu är det ju en spolarvätskelåda då. Och så satte jag dit den och tycker den passar bra där. När batteriet är borta så blir den sagt ganska tomt här och då ser ju värmepaketet ganska tjockt och bulligt ut. För egentligen så är det ju 2 bitar här värmepaketet. Det är ju en bit där och en bit där, så går det som en skarv här då och likadant här. Så det fick jag kapa bort och svetsa ihop för att få det lite mer tight. Och sen visste jag inte vad jag skulle ha för färg, för det är också en ganska central del i motorrummet. Så det är rätt viktigt att ha rätt färg där, för den tar över ganska mycket. Och då fick jag idén att man borde kunna ha skinn där på. Jag testade med det tänkte jag, för det har jag inte sett någon som har haft innan, och sen är det lite rolig sak. Och samma sak på kylarslangen här, gjorde jag som med ratten. Det blev inte som en ratt, men det ska se ut som en ratt i alla fall. Lite sådana roliga idéer. Huvudbromscylindern och kopplingscylindern ser ju ganska tråkiga ut original. Så att jag hittade på en sån här drifting-shop faktiskt, till sån här hydraulisk handbroms. Så hade de sån här på hyllan och det var samma bultmönster och allting. Så de var bara att köpa och smacka dit direkt. Så det var roligt. Det är ju de flesta som kommer fram och frågar om bilen undrar vad det är för något, för det ser ju häftigast ut, men det är faktiskt den enda som jag har köpt här på bilen. Sen har vi ventilkåpan. Det är en sån vanlig köpekåpa från VP med flänsar. Det vill ju inte jag ha, för det är ju ganska vanligt. Då fräste jag av här allting och så körde vi lite rosenpolering. För det blev ganska mycket porer i aluminiumet i och med att det är en sån här billig, ja det är väl inte bästa kvaliteten på gjutningen där. Så då fick jag göra lite rosenpolering här för att dölja det då. Så gjorde jag ett eget ventillock, eller jag gjorde inte det utan det var faktiskt en följare som följer oss på YouTube. Som skickade till mig och sa att det hade passat snyggt till dig. Så då tillverkade han den till mig. Och tutan har jag satt här också. Det är ett hål här från början, men som inte heller används till någonting. Och sen den passar jättebra till tutan. Fälgar är BBS RS-fälgar ifrån Polen. Alltså fake. För jag vill ju ha den här läppen. Det ser ut som att den är lite steppad om man säger så. Så att det är en 16 tum fälgnav och så är det en 18 tum ring då. Jag tycker det ser lite schysst ut. Och sen har jag även satt dit riktiga bultar då ifrån splitfälgar så att det sitter stålbultar på och inte sådana här plastgrejer som är från början. Men det var rätt kul faktiskt, för när vi hade bilen på Elmia så var det nog i alla fall 5-6 sådana här fälggubbar som var framme och kollade ganska nära och tyckte men fan fina fälgar och berättade vad jag gjort. Så sa jag, men det är kopior, sa jag. De bara, nej, jag känner ju att det är en bult här liksom, sa de. Ja, men det är en bult, men det är liksom, den gör ingenting. Jaha, oj vad häftigt. Så det var lite kul att man lurar någon i alla fall. Inredningen då, allting är ju nytt här inne. Mattor, dörrsidor, klädsel, tyg och allting. Och allting är ju köpt på VP Autoparts. Man beställer helt enkelt vad man vill ha och så syr de efter din beställning då. Så den här kulören är faktiskt från en 6970 Amazon. Den heter klarröd, men den är ju lite sådana svarta inlägg i den, men jag tycker det passar bra. Jag gillar ju typ sådana här custom-jänkare som har turkos bil, lacken och så är inredningen likadan. Jag tycker det är fränt när det är samma, när liksom det hänger ihop. Så därför vill jag ha röd inredning i den här bilen då. Och jag tycker det blir ganska bra faktiskt. Ratten har vi här då. Det är ju från en 123 GT. Kommer många bli sura på mig, men jag har faktiskt kapat ner en 123 GT-ratt. Och då kommer många säga att men du kan ju bara köpa en ny ratt som är mindre från VP. Jo, det kan man, men den kostar liksom 6 eller 7 000 och jag vill ändå klä ratten, så ska jag köpa en för de pengarna och sen slå sönder bakelitet för att klä den, det vill jag inte. Så då hade jag en ganska buske liggandes som jag kapade ner från 42 till 36 cm. Där man kan köpa är 38 tror jag, så den är ännu mindre än den man kan köpa. Och så klädde jag den i skinn med röda sömmar. Instrumentbrädan, hastighetsmätaren har jag gjort i ordning, plockat ner och så har jag ju slipat färgen och lagt på en ny sån krympfärg och fått det så att det ska se ut som original som möjligt. Och det tycker jag fick till ganska bra. Och sen instrumentstoppningen på är också en ny då som man kan köpa från VP. Man limmar dit den då på brädan om man säger så. Sen har jag bytt alla ljusknapp och fönstervägsknapp, alla knoppar som är. De är också i bakelit. Och då har jag varit på Ikea och köpt rostfria såna här. Typ köksknoppar från Ikea. Så har jag borrat upp hålet och gängat M6. Passar helt perfekt och det är ungefär samma storlek med som de originala. Och sen ska det vara ett handtag här egentligen. Som är ganska fult tycker jag. Det är ju ett kökshandtag, det ser ut som från en lucka liksom. När du ska ta bestick liksom så öppnar det så. Som jag också tar bort då för det ska bli lite mer clean då. Här har vi batteriet, kompressorer, lufttank och fördelningsblock. Jag har inte gjort det för att visa det, jag har bara gjort det för att det ska
funktionsdugligt. Sånt här tycker jag man ska gömma, för det här är bara en funktion på bilen. Jag tänkte jag skulle visa lite grann hur luftfjädringen funkar. Jag köpte ju det värsta såklart bara för att det gick. Och då är det ju du har en fjärrkontroll i bilen och så kan du ha samma kontroll fast i telefonen med en app som jag tycker är fränt. Jag gillar ju teknik och sånt med, så det var häftigt. Jag ska starta den här. Då vill vi se. Så har vi den här då. Då ser vi att fram är den max sänkt och så bak har jag 16 bars LPC-tryck. Så har jag en körposition då. Trycker bara här. Så höjs bilen själv. I mitt förinställda läge. Det är lite häftigt. Sen kan man höja ännu mer om man vill. Så, om Gösta ska ut och åka, köpa mjölk. Och sen kan man då sänka varje löjligt men väldigt roligt. Hörru, vilken fantastisk bil. Ja, tack så mycket. Och sen är det ju så här att när jag kom in i den här lokalen så hittade jag massa annat som jag skulle vilja titta på. Ja. Så jag tänker vi fortsätter vid ett senare tillfälle. Ja, det tycker jag vi ska göra. För jag har mycket i gömmorna. Ja, det har du. Du får vi säga på återseende. Ja, ha det bra då. Hej på det!